Lissabys förträffliga äventyr här. Jo, jag tänkte idag att vi skulle besöka min kära mamma. Och som bor i ett garage för tillfället. Ja, och så tänkte jag att vi skulle kräva lite hyra ur en familj som är helt vita. Ja, och vi ska börja någon gång då. Ja, hej allihopa! Ja, som ni ser här så finns det fågelbo här uppe. Och de som bor här uppe har inte betalat sin hyra. Så jag tänkte sno deras ägg och riva dem och så tänkte jag steka en omelett. Bara. Ja, om vi går hit så kan vi se min vagga nu på vintern. Den är kall eftersom den inte har någon värme. Jag tycker det låter ganska logiskt. Eller hur, kameraman? Ja, här har vi min skog. Det är snö där. Ja, hej och välkommen till min skog. Som ni ser är det väldigt mycket snö här. Och jag tänkte att jag skulle sälja det till de där jävla kommunisterna i Sibirien. Jag tänkte eftersom det är så jävla varmt där så behöver de det. Så jag ska sälja till förmånlig pris. Mitt förmånliga pris. Och jag kan slänga med ett träd eller två in i priset. Någon har gått här. Jag ska sälja snön här. Det kan jag inte göra nu. Någon har gått här. Fan har gått här. Hej, färsk fotboll. Någon har gått här. Ja, här står det alltså med den vita familjen jag pratade om förut. De är väldigt vita och de har inte betalat sin hyra. Så nu tänkte jag kräva en hyra här. Okej. Okay. Vad vill hyra din vita snubbe? Det kan svara, va? Svara mig! Jaha. Ja, han kan vara lite motvillig. Jo, hej. Här har vi alltså träd. Och här har vi fåglar. Och de har inte betalat hyran. Så, nu tänkte jag gå och kanske fånga ett par. Fast det gör jag inte nu. Det gör jag senare. Man måste ju äta för dagen också. Jag tänkte göra en kycklinggryta på den här koltrasten. Ja, kycklinggryta. Vad är det för konstigt med det? Ja, hej. Här ska jag alltså besöka min kära mamma. Hon har blivit senil och AC:n är sönder. Så nu bor hon i garage istället. Vem fan är du? Ursäkta, du vill se om det är Pekka Mäckar. Jag ser inte här. Jag ska visa mig hur det fungerar. Du är inte min mamma. Nej, jag är Pekka Mäckar när jag är utbildad. Det tycker inte du. Jag förstår inte riktigt, nej. Ja, det där var en konstig tid. Jaha. Det där lät ju roligt. Vi går vidare. Ja, hej. Här har jag hittat ett garage. Jag tror det kan vara här, min kära senila, gamla, döva, blinda mamma bor. Så ni ser så har jag försökt bygga en kattlucka åt henne när jag kommer ut genom den, nämligen misslyckad. Så istället låtsas jag som om den inte finns där. Låser den. Så nu ska vi hälsa på min kära moder. Hon kan inte svenska, bara så ni vet det. Ja. Mamma! Mamma! What? It's me! Raymond? No, Billy! What? Billy! Who? Your son! My son? I have a son!
Ja, som du ser är hon ganska senil. Och hon har börjat dricka spolarvätska. Who are you? I'm your son! Remember dad? He's dead! He's dead! Jag kanske inte borde ha sagt det här. Who are you? Your son! What? Your son! I don't believe you! My father! I'm your son! Don't yell at me! Ah! Ah, let's just stay here in the other room. Ja, det var alltså min mamma. Och hon är lite sjuk i huvudet. Jo, hej allihopa. Det här var alltså min sista avsnitt av... Vad fan är det här? Åh, jävla kommunisterna! Jag ska gå och skjuta dem! Jag ska skjuta den där jävla ljudtäckningen! Det var bättre. Jo, det här var alltså min sista del av 58 av Mr. Beans förträffliga äventyr. Men var inte ledsna för det. Jag kommer ha fått en ny kontrakt sedan länge. Jag hoppas på den där kontrakten från TV1000 på de där nattfilmerna. Men... jag har ett kontrakt, väntar jag på en morgonsoffa då jag ska laga mat. Och där kan ni få se mig laga min berömda kyckling med koltrastgryta. Och den är jättegod. Och så självklart smaksätter vi med sprit till det. Frambera hela. Ja, det var allt från mig, hej då.